Ah vas-y, personne pas. Oh, snyggt gig. Det är nog det som är våran bounty. Va? Han är crackad, han är crackad, bra. Down. Airstrike. Ja. Där. Henrik, måste hjälpa oss. You'll make it, just hang on. Grenade out! En till tyvärr. Aj, jag där skjuter den där också. Nej, han är här nu. Så ja, det var det. Jag down en, Torum. På bin där är de. Han reser där på bin. De kut därifrån nu. En kommer till att dö gasen där nu. En kommer att komma rätt framför dig, Hank. Ja. Still can no more. Not about to see it. Go back. Downad. Oh, skit igen. Nej. Där kommer en till. Kort lite så. Han var där. Breaks a fucking knob. Bra. Gick upp ner här. Jag kommer här. Relocating. Moving here. En till. I'm taking fire here. Take that. Bro. Only 10 remain. You're nearly dead. You're losing ground. Target down. Han är död. Come on. You'll make it. Just hang on. They didn't stand a chance. Good work. Ja, då. Jag vann på self-rest.